Härliga! Hej allihopa, Lina Hedlund här. Idag ska jag få reagera på mellolåtar från olika årtionden. Min relation till Melodifestivalen är mycket lång. Jag har tävlat, tror jag, 6 gånger faktiskt. Både som solo, i grupp och som duo. Och nu senast förra året så fick jag ju faktiskt mitt drömjobb som var att leda Melodifestivalen. Nu ska jag ta första lappen. Bam, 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 bam. Där har vi. Åh, vi börjar med ett av mina favoritårtal som jag skulle vilja ha varit liksom så här ung och härlig då. 70-talet. Åh, ja! Älskar. Ska vi plocka körsbär? Nej, det var det inte. Spelar du glada spelar man nu. Då stråken går Kalle Morens, så tavlorna yr. Aldrig fast, jag vet inte vad det är. Ola med fiola. All right, Ola med fiola. Men jag älskar den där jumpsuiten. Var hamnade det här kalaset? På vilken plats? Jag kände på mig att den inte vann. Jag ska bara sätta. Nej, vi gör inte. Jo, nej, jo, det. Ja, nej, nej, jo, jag går hit. Ja, oj. Och den går jag och du här nu. Plocka allt du tar in i den går. Ta vad du vill ha. Hej! Oh yeah! Det är slutpost! Härliga, härliga, den sätter sig ju ändå. Det är hooken i låten så att säga. Kanske jag en cover på den. Jag samplar bara den slingan från Ola och Fiola. Lite mer unt, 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 unt. Härliga, härliga, härliga. Hej, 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 hej. Ja, härliga, härliga, härliga. Ho, he, he, ha, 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 ha. Ja, då drar vi nästa lapp ur glitterhatten. Okej, nu ska vi se. Där, 10-talet. Alcazar! Okej, jag kan den här, jag kan den här, jag kan den här. Åh, alltså, det här. Jag får faktiskt rysningar, för den här entrén, den var så sjukt mäktig att få göra. Och jag kommer ihåg när vi satt på spånmötet och vi hade fått den här låten. Och vi var eniga överens om att bara, vi måste göra någon sån här dunder entré. Och så bara, men tänk om vi kan komma ner från en diskokula i taket. Och så hittade vi den här diskokulan som var ute i Europa på turné med en trumgrupp som heter Con Ritmo. Så vi fick hyra den och den byggdes om. Och jag är så tacksam för alla 11 fina, glittriga år som jag fick med Tessan och Andreas i Alcazar. Entréernas entré! Unga med! Guess what I'm gonna do tonight. Jag har ju samma klitter på mig idag. Och det var så sjukt skön den här paletten. Det var som att bara dansa runt i en pyjamas. Fasen vad kul. Och vad viktigt det är att få sitta och titta på så här gamla saker som man själv har gjort. För man känner en, jag känner mig oerhört tacksam. Här kommer en. Alltså, det kommer jag också ihåg när vi satte, det är underbara Sign Odelstål som har koreograferat det här. Kom ihåg just när vi satte den här. Och den blev ju en sån liksom, vad säger man, en koreografi-hook. Läck den snyggt! Jag längtar efter att få dansa, kolla publiken och allt. Åh, oh, just ja. Här kommer jag. Disco, disco, disco. Åh, det här var fint att få titta på det här. Det här är så roligt. Oh.
Åh, 00-talet. All right, ska vi se vad som kommer här då. Alltså, det var väl jag... Och sen så kom jag med i en amatörteatersällskap som gjorde musikteater. Och så upptäckte jag, wow, vilken häftig form att få göra båda delarna. Liksom. Kombinera sång och teaterdans. Ja, men godis, det är godis. Det är ett stort intresse. Ja. Och sen hästar. Ja. Det känns som en del av livet för att vi är uppvuxna med djur. Mm. Och natur. Vi har nog haft alla djur man kan ha. Mm. Då sökte jag en skola i Göteborg. Sen dess har jag arbetat. Mm. Mm. Och jag här. Nej, men alltså, jag dör! Alltså, gud, det här är ju snart 20 år sedan. Alltså, det här är så roligt att sitta och titta på. Och det sjuka är att jag kommer inte ihåg någonting av liksom själva inspelningen av det här. Och jag tittar på oss och jag tänker, vilka är de där? Det här är också väldigt kul. Om man tittar på de här fantastiska kvinnorna som vi har bakom oss där, så är det Jenny Velvet Pettersson, det är Jessica Marberger, det är Malin Nilsson och sen har vi då Shirley Clamp. Och Shirley fick så mycket beundrarbrev, för hon är sån jäkla schysst byst i den där kreationen som hon hade på sig. Och det var också så väldigt roligt. De här kläderna, det är Lars Wallin. Underbara, fantastiska Lars Wallin. Det hade inte varit så mycket liksom stor... liksom show i klädesmässigt i Melodifestivalen på det sättet. Så jag vet att det var väldigt mycket skriverier om att så här, det är mycket mer liksom, kläderna är bättre än låten och typ så här, det är Moulin Rouge som kommer ut. Det var inte liksom bara positivt. Är det för låg tonart för första? Lite mycket i frukaffe. You may call it life, I would call it my fiesta. A lifelong celebration till the very last siesta. Dinners will be served, wishes will be heard and fulfilled. Woo! Come on, girls! So boogie to the beat and feel your body heat. The temperature is rising to 100 degrees. This is a big time Ramalat party going on around. Big time! A big time Ramalat. Oh yeah, okay. I give my love to you, and you, and you, and you. The boogie woogie flu is gonna catch all of you. This is a big time Ramalat party going on around. A big time Ramalat. Nej, men alltså, grejen är den, det här är ju en bra låt. Man har utvecklats lite i sången också. Men det, jag skulle nog höjt upp den ett snäpp i tonart om det hade varit idag vi hade kört en mello. Okej, nu är det fest. Yeah! Woo! Nej, men vad är det här? Ja, jo, jag tror att Madonna var... Det där är för mig någon sån här Madonna. Hade inte hon... Jag har för mig att hon gjorde något sånt här där. Vi bara, hallå, vi ska snurra från Madonna. Åh, roliga minnen. Party song for everyone. Vänta, nu ska vi se om tacket är med. Nej, det här måste vara delfinalen. För sen deltävlingen för finalen, då la vi till efteråt, precis när låten var slut, att, bara, att Hanna gick fram och gjorde så här framför mig. Och jag bara, aj, låtsades för ont. Och folk gick på det. Nästa låt, eller nästa årtal. Åh, 90-tal. Åh, yeah. Den här, hallå, älsk. Du har alltid en sån äcklig tur. Hur jag hittar mig genom överdrivet skryt. Varför får du alltid allt som både du och jag vill ha? Och varför ska jag behöva låtsas vara glad? Den här låten är så sjukt bra alltså. Och Nanni Grönvall. Du är så snygg, det äcklar mig. För jag är avundsjuk, jag är så avundsjuk. Det finns så mycket jag behöver. Bara.
underbara Nanne går all in. Men de där öronen, vad är det? Är bara fram när jag är full. Och när jag vaknar nästa dag förnekar jag allt och skäms och säger jag minns inte vad jag sagt. Älskar det här. Jag är så avundsjuk. Alltså, så sjukt bra alltså. Nu när jag har gjort det här klart, det var ju väldigt kul att få blicka tillbaka på både Alcazar och mig och syrran, för att jag har typ inte sett det sen dess liksom. Så att det var väldigt kul. Och man inser att man har gjort en del och varit med en del. Det var faktiskt väldigt kul. Jag är så glad att jag fick komma hit och Ola med fiolen ska hem och sitta på stereo. Tack för att ni var med och tittade på det här med mig. Och glöm nu inte att kolla på Melodifestivalen. Ha det bra!